I tretiden larmades polisen om ett stort bråk på Möllevångstorget i Malmö och en man i 30-årsåldern fick livshotande skador efter att ha blivit knivskuren. Enligt Kvällspostens reporter på platsen ska mannen i 30-årsåldern först ha blivit nedknuffad innan en annan person sprang mot honom med kniv. Den misstänkte gärningsmannen flydde platsen men flera personer ska ha följt efter honom och efter en stund kunde polisen gripa den misstänkte gärningsmannen. Offret ska själv ha tagit sig till sjukhuset och det var i samband med det som polisen kom i kontakt med honom. Enligt Region Skånes presstjänst är mannens tillstånd livshotande. Ärendet rubriceras som mordförsök.